Prövning. Hej Anna. Hej Tom. Här är vår följd om Bantera 6 års kalas. Jajamän. Nu ska vi snart dricka kaffe och ta tårta. Det är tårta. Här har du kaka bakom kaffetermusen. Precis. Hej allihopa. Hej hej. Hej. Hallå, hallå. Peter och Kalle. Håll nu upp tårtan. Där är tårtan. Hej Gudrun. Hej hej. Där är moster Gudrun och där är Anna som sträcker sig över henne. Så där är moster och där är alla. Karl har vi igen här. En närbild. Och så har vi Maja och alltihopa här. Och Malte. Och Peter och Kattis och Susanna och alltihopa här. Sebastian. Pantera, vill du vara med igen? Pantera. Eller Pantera.